Förbered dig inför lönesamtalet genom att tänka igenom vad du har gjort det senaste året. Vad har du bidragit med till ditt företag eller till den verksamhet där du jobbar? Vad har du gjort bra? Vilka insatser kan du lyfta fram när du ska sätta dig i lönesamtalet med din lönesättande chef? Och var noga med att förbereda dig. Tänk igenom ordentligt. Punkta gärna ner de saker som du vill föra fram så du inte glömmer dem när du sitter med din chef. För det är lätt att glömma bort när man ska diskutera sin lön och försöka argumentera för sig själv.